glows bright, the summer's old. Vi klev upp en tidig lördagsmorgon för att försöka få våran andra rädda för året. När vi kom dit var det växlande molnighet och solen låg på. Redan då luktade det fisk. Fet. Min första enda för den här säsongen. Typ 2,5. Går inte att spräcka nollan. Redan för år då. Känns skönt. Den var ju liten, men en fisk är en fisk. Vi var här förra älgen, då levererades bara en gädda. Nu har vi fått två fiskar och några hugg på kort tid. Trots att vi inte har fått kontakt med de allra största gäddorna så fortsatte viken leverera. Drog macka på en till. Ja. 3-4 kilo. Min andra gädda för dagen, tredje som kommer upp på land. Och det är alltid skönt att få gädda. Jag kastade ut och fick på en helt okej gädda, men den släppte precis in på land, men de tände som fiskare.